Designern Lars Wallin är i Malmö för att avtäcka sin nya bröllopskollektion med Hollywood-tema, men också sin första skokollektion, en kollektion med ballerinaskor. Ja, det är premiär faktiskt här nu, första gången. Och det är första gången jag ser dem själv nu, det slutgiltiga provet här faktiskt. Det har varit många bollande fram och tillbaka med fabrikerna för att få rätt struktur och rätt känsla i skon. Men jag älskar höga klackar och tycker det är väldigt snyggt. Och en sån här dag när man gifter sig så har man kanske höga klackar i början. Men sen när dansen börjar och man vill kunna släppa loss ordentligt så är det bättre med en flatt sko. Ja, många förväntar sig nog att, att du just skulle komma med väldigt höga klackar. Ja, men det här, jag har gjort det här samarbetet med Flatred som gör ballerinaskor. Och min känsla där och tanke var att jag ville göra en sko som blir så här oemotståndlig, som en karamell som man inte kan motstå. Och den kallas bröllopssko, men det är ju naturligtvis för vem som helst. Man behöver inte ha den bara vid sitt bröllop. Hollywood-temat är den röda tråden genom brudkollektionen. Denna skapelse heter Grace och har fått sitt namn efter tidigare Hitchcock-stjärnan, senare förstinnan av Monaco, Grace Kelly. Och inspirationen kommer från Grace Kellys egen brudklänning som hon bar när hon gifte sig med furst Rainier. Men alla klänningar är inte långa prinsessdrömmar. Det finns också den korta brudklänningen Carrie. Det var lite grann, när jag jobbar med couturen så har jag alltid personen framför mig som jag ska skapa till. Och när jag satte ihop den här kollektionen nu så ville jag hitta karaktärer. Så Carrie är ju Carrie i Sex and the City. Så den klänningen är lite flörtig och jag tycker man kan se henne springa i sina Manolo Blahniks på Manhattan i den klänningen. Så det är lite så tankarna med namnen på klänningen, just för att få den här personligheten. Men den är ändå en av de lite snällare. Det finns de som är något mer vågade kanske i kollektionen. Ja, det beror på hur man ser det. Det är ju ganska ovanligt med en kort klänning. Och de här korta klänningarna känner jag liksom just för den som kanske gifter sig borgerligt men ändå vill känna sig som en brud. Men inte vill ha den där stora prinsessdrömmen. Eller kanske någon som gifter sig för andra gången och har gjort den där prinsessdrömmen en gång tidigare men ändå vill känna sig som en brud. Så det är ganska nytt tycker jag. Det är inte så vanligt med korta brudklänningar.